det med typ svämpa. Ja, vadå? Vi spelar fortfarande igång. Thank you.
Och så gäller det att hålla efter dem lite grann bara. Så. Allez voir le plat du déjeuner, non, non. Il n'y a pas d'eau, c'est de la glace sur le plat. Thank you.
Yeah, but yeah, the school comes from it, I'm sure.
att jag ska få någon som är... Pappa är ju där varje dag. Ja, det är det. Thank you.
Det kan vara kylan. Thank you.
var särskilt när man Jag tror det är fan så. Det här är fan lite.